Vi är i Lund på burgarjakt. Häng med! Nej, ja. Snyggt. Vem kör intro? Marcus. Vad ska du säga för någonting då? Vad roligt att höra! Oj, tack! Det blåser väldigt mycket, men det är också mycket stekyta här i Lund. Precis. Kungar i Malmö. Ska se om de också är kungar i Lund. Vad droppar de din Droppar hamburgare? de? Ja. Är den jättegod? Nej. Jag är hård men orättvis. Vi är i Lund. Vi ska testa burgare hela dagen. Vi har några ställen som jag käkat förut, men vi har också några nya. Det här kommer bli bra. Häng med! Orvars i norra Lund. Burgers and More, eller Orvars, startade i Malmö för över 30 år sedan. Man har funnits här i norra Lund i 6 år. Jajamän. Anyway, vi är på lunchen. Jag tog en baconburgare med lite varje. Nej, men det var ganska klassiskt sån där som på barbecue-såsen. Just det. Så det blir en liten, och lite picklad rödlök. Men baconet ser riktigt fint ut. Det här är en ost, en dubbelost med dubbelost och dubbelkött. Ja. Men superenkel så här, typ streetburgare med sallad, lök, tomat och dressing bara. Precis. Ja, ska vi hugga in? Jag tycker det. Den, alltså, det ser ut som en fotoburgare. Jag kan gilla det. Är stora, eller tunga ska jag inte säga, men de känns rejäla i handen liksom. Vad droppar de din hamburgare? Ja. Men det är det är rejäla smaker. Ganska söt från barbecue-såsen, men mycket köttsmak, rökig från baconet. Jag är inte helt kompis med köttet. Köttet känns lite prefab. Men precis som du säger, det är ganska rejäla smaker, det är fräscha grönsaker. Det finns lite barbecue-ton till och med i hamburgerdressingen, så att det är inte bara så här liksom söt blask. Jag gillar att det är bröd från ett litet bageri. Jag gillar inte när det är liksom äggstamning i botten av brödet. Det är ett amatörmisstag. Det lät lite hårt. Vill du smaka din? Ja, precis. Jag är lite ivrig att testa baconet. Nej, men det känns... bra bacon. Nej, men det känns som en fancy snabbmatsburgare, skulle man kunna säga. Det är inte så att man känner så här, det här är precis som superhantverk. Men det är kärlek och det är välgjort liksom. Ja. Så att brödet är lite bränt här på insidan. De har smaskat på det lite för länge på stekbordet. Verkligen olika smaker. Ja, det var schysst. Kanske inte blown away, men nöjd. Verkligen. Väldigt goda pommes frites. Och Celine kommer gilla det här, men man kan lägga till egen grillkrydda. Hur mycket man vill. Oj. Här ska det kryddas. 10 av 10. 10 av 10. Och medan vi äter upp all grillkrydda så planerar vi att åka vidare till nästa ställe. Så vi ses där. Stängt. Tillfälligt stängt på grund av renovering. Det är typiskt oss också. Vi ska försöka dra vidare till andra locations som öppnar lite senare i eftermiddag. Så vi hoppas att vi hinner innan vi behöver åka hem. Bones i centrala Lund. Eller? Jajamensan. Har stått sedan 2021. Jag vet inte om de alltid står på samma plats, men verkar populärt. Det blåser väldigt mycket, men det är också mycket stekyta här i Lund. Precis. De känns faktiskt ganska bra. De är inte så här supermaffiga, supertunga, men det är rejäl stekyta, det är rejäl rostning på brödet. Det luktar gott. Och de håller ihop så jäkla snyggt. Alltså, riktigt så här street food-burgare. Ja. Jag hade en cheeseburgare med deras egna burgardressing, karamelliserad lök, salladsblad och lite sådana grejer. Jag hade en Brooklyn med bacon, chipotle mayo, pickles,
senap, någonting mer säkert. Fan, låter gött alltså. Absolut, och luktar gott. Jag måste Ska säga det vi igen alltså. köra en sån? Jättegoda smaker på min. Gillar brödet och den rejäla rostningen. Men köttet är lite kompakt liksom. Köttet är lite kompakt. Min smakar faktiskt mest bara kött och bacon. Jag känner ingenting av alla de här starka andra grejerna. Det är väldigt försiktiga skivor, pickles och sånt där liksom. Uppskattar brödet jättemycket, som sagt. Det är det här superfluffiga med hård rostning som jag gillar. Så man greppar tag i den, sjunker fingrarna in. Men bettet, det blir där korta liksom, krispet liksom. Jag antar att de steker det i mycket smör alltså. Tugga in när man känner chipotle mayo, man får en tydlig senapskick. Man känner ändå lite syra från picklesen. Det är godare, men det är fortfarande inte riktigt så där bra som jag trodde att det skulle bli. Det händer inte så mycket. Och gud, den här smakar nästan bara bacon. Ingenting fel på bacon, men väldigt enformig. Jag fick ta en rejäl tugga in för att det skulle hända, som du sa. Med det sagt, jag förstår varför många liksom rekommenderar det här stället. En vagn, centrala Lund, det är ju en bra streetfoodburgare liksom. Absolut, de gör mycket rätt, alltså både estetiskt och liksom hur de har, men bara känslan på burgaren. Men det är ju inte, den lever inte upp till förväntningarna, eller vad man ska säga. Och vi har ju en känsla att det finns bättre i Lund. Helt klart. Ja, absolut, det tror jag också. Men ska vi dra vidare eller? Vi vill leta vidare. Vi är på Tugg. Den lilla kedjan som köpte Flippin' Burgers för några år sedan. Jag har aldrig käkat på Tugg förut, så det ska bli kul. Jag har tagit en chiliburgare med chili och hackat bacon bland annat. Jag har en cheeseburgare som är väldigt klassisk. Ketchup, senap, pickles, ost, steklök. Just det. Karamelliserad tror jag. Ja. Och mixed fries, som är alltid lite kul. Det finns ju några ställen som brukar köra med det. Typ krubb och sånt. Eller att jag bara tar på mig sen. Ja, jag börjar med burgare. 130 gram kött. Så vi tog faktiskt enkla för att proportionsmässigt kändes det bättre. Men jag önskar att jag hade tagit en dubbel. Min var god och het. Ganska rejält spicy från chilin. Men inte för stark. Min var ganska mjuk, men samtidigt så lyckas jag ju peta ut all pickel och redan den har verkligen rymt. Ja. Och... Är den jättegod? Nej. Anyway. Alltså den är helt okej. Den är inte jättegod, men den är inte äcklig heller. Men jag vet inte om det är någon krydda eller någonting som jag inte riktigt lirar med. Min silverlök är på gränsen till att vara för tunn, men den tillför ändå en del krisp. Så det är rätt schysst. Det kan ha varit lite mer av den kanske bara för att kompensera. Alltså mitt bottenbröd har ju blivit en svamp. Jaha. Det är helt liksom... Mitt håll, jag märkte att toppbrödet var lite så här, lite hårt på toppen, men allting min håller ihop ganska bra. Ja. Köttet är schysst. Jag byter gärna. Ja, vi kan byta så får vi se. Det är bara jag som inte gillade cheeseburgaren eller är det... Alltså, den är helt okej. Jag låter alltid negativ. Mer negativ än vad jag är. Men... Jag gillade din mycket mer. Köttet på cheeseburgaren var det saftigare. Liksom. Lite ljusare i mitten liksom. Den har ju en massa ketchup som inte du gillar. Ja. Så att det kanske också spelar in. Ja, men jag kan ju också bedöma en burgare även om jag inte gillar smakerna för att jag inte är en ketchup-senap burgartjej. Så kan jag ju veta, alltså jag vet ju att det är en bra burgare. Jag tyckte den var lite mjuk. I och med den stekta löken, att den inte har lika mycket textur som... Jag kan hålla med. Alla dina pickles rymde så jag har faktiskt inte smakat dem separat. Det är inte den godaste picken jag ätit. Men det är inte den värsta heller. Men det är slanggurka igen. Sluta skåla. Börja med riktig gurka. Tack. Bra mixed fries. Jättegoda mixed fries. Jag är jättenöjd med det här. Det här är min favoritburgare idag. Oj. Det är din favorit också, så är det din favoritburgare idag? Det är inte min favoritburgare idag. Eller vänta, vad har vi ätit idag? Ja, det kanske är favoriten för idag i alla fall. Jo, men det är det nog.
Lund. Och... Hatar er. Oj! Rekas i Lund. De öppnade ju här i början av året. Kungar i Malmö. Ska se om de också är kungar i Lund. Men det ser ju så ut. Ja, De ser alltså, identiska ut med Malmöburgarna. Alltså den här stekytan, den är så len. Jag vet att det kommer vara krispig. Vet du vad jag vill ha? Jag vill ha en kniv och dra över stekytan så. Nu behövs ju inte det för jag gjorde en perfekt ljudeffekt. Jag har en Malmö Smash, typ en cheeseburgare. Och jag har deras bacon och cheese. Ser mycket fin ut. Ska vi skåla och äta? Skål. Skål. Det som gör det här så jäkla bra, det är det fluffiga brödet. Sen kommer bettet, det är liksom rostningen och brödet och sen kommer det här superfina stekytan. Ja, det blir mjukt, krispigt, mjukt. Och det är så jäkla härligt. Och den är så sjukt saftig. Liksom. Det är en kombo av liksom, krispighet och saftighet. Och riktigt göttiga smaker. Brödet är amazing. Vet du vad jag uppskattar? Det är smörsmaken. De steker ju smör och man känner verkligen den. Fan vad det gör mycket alltså. Ska vi byta med den? Okej då. Den här var så god så jag ville fortsätta käka. Men den här kommer vara lika god säkert. Helt olika varandra. Ja. Jag tycker den här sötman är nice. Den här är lite mer sältig. Det är sant. Jag tycker att picklesarna kunde varit lite tjockare kanske. Lite mer krispigare liksom. Men typ 0 klagomål egentligen. En riktigt bra burgare. Det räcker att säga så. Det här är riktigt bra. Gå hit. Där! Burger 13. Andra försöket. Gilt, säger man så? Ja, vi säger så. Vad har vi beställt? Vad har du beställt? Jag har beställt, nu kommer jag inte ihåg om den bara hette Bacon Burger. Jag fann att den bara hette Bacon Burger. Men det är en het variant med jalapenos, det är med chili mayo, det är med sriracha och det är någon form av bacon, någonting mer också. Men det är i alla fall, det är en sån här typisk het burgare. Ja, och jag fick jag måste titta på min lilla lapp här. Jag har en B13 burger, så det är sallad, tomat, chips, cheddar, picklad rödlök, B13 dressing, ketchup och senap. Och de här chipsen visar sig vara på en pinne nu när jag fick in den. Just så har vi det. fått varsin lökring på det bakade brödet från ett ungerskt bageri som de skriver lite om. Så att det är... Ja, det här brödet ska tydligen vara någonting som är uppskattat av folk. Det är inte lika krispigt som crispy brödet i Madrid. Nej, men det är Eller var det lite... Valencia? Madrid. Det var Madrid. Ja, Madrid, precis. Är det inte samma Nej, men jag trodde ASMR, lite när jag precis. såg det att det var riskat. Jo, men man känner att det är lite hårt utanpå liksom. Bort med pinnen. Annars Förlåt. förlorar vi ett öga kanske. Och så kör vi. 150 gram kött, så att vi körde singlar. Jajamensan, det är rejält med ketchup och grejer där i locket. Ja. Jag ser tyvärr att min rödlök ligger typ här. Ja. Men det är Du kommer till den sen. Flying napkin, hidden Toby. När jag klämde och bet så kände jag hur allting bara åkte bakåt i början. Och mitt kött håller på att rymma. Min smakar ketchup. Jag gillar inte ketchup så mycket, men den smakar för mycket ketchup. Även om man skulle gilla ketchup, tror jag. Eller liksom, det är det som smakar. Lite som jag nämnde precis när jag tittade in i min burgare första gången. Det är ketchup över hela locket, men sen så är det lite så här ingredienser utspritt. Tyvärr lite tråkiga texturer. Ja. Allting är lite hårt. Köttet är lite hårt, brödet är lite hårt, löken är lite hårt. Är du pepp på att byta? Jajamän. Vi gör så här enklast. Och ni är lite hårda. Och vi, ja. Jag är hård men orättvis, det är mitt. Ja. Jajamän. Maskinen. Baconen var lite sladdrig, eller liksom jag fick en del som det var mycket fett som inte hade renderat, så att det var liksom slemmigt eller vad man ska säga.
Inte riktigt min favorit. Baconet hjälpte med smaken. Men det var inte toppen texturmässigt. Liksom. Jag hade gärna haft det krispigare. Och det stod crispy bacon på menyn. Och det var inte crispy. Ja, helt okej pommes. Lökringen ser ju välfriterad ut. Ändå. Kanske inte min favorit med brödigheten, men crispy i alla fall. Alltså det här är ju jättesynd för att vi har fått väldigt många tips och vi hade höga förhoppningar och det faller lite platt. Och det är alltid tråkigt när det blir så. Men det var ju slutet på vår Lundresa. Vi har försökt pricka in så många tips som möjligt. Men ni måste tipsa om fler ställen så att vi kan åka till städer och göra en sån här video. Fånga upp allting som ni vill ha och testa igenom en hel stad. Och nu sitter vi och går igenom stad efter stad och ställe efter ställe egentligen inför vår topp 100-lista. Så det är viktigare än någonsin. Har ni ett ställe som ni vet att vi kommer att älska, berätta, snälla. Ja. För vill ni få in det på topp 100-listan så börjar det bli ont om tid om vi ska hinna. Så gör det. Men följ, likea, prenumerera, kommentera, tipsa, allt det där. Ni vet vart ni hittar oss. Så ses vi i nästa avsnitt. Gör vi. Tja. So good.